www.gamesprocket.com. I kroppen nu eller är du på ja, andra sidan? Ja, nu är jag i kroppen nu. Nu tar jag med dig. Nej, men okay, det råder väl det är väl utom allt tvivel idag egentligen med dem. Hallå. Med de resultat som vi väntar lite, vi väntar, vi måste gå vidare. Kan jag få göra ett påpekande? Jag tänkte just presentera adjunkten och privatforskaren Sune Hjort. När skapades människan i din teori? Jag har ett mycket, mycket viktigt påpekande att göra beträffande detta, att den vetenskapliga evolutionsteorin, dess faktum kan inte förnekas. Men den vetenskapliga synen måste modifieras. Vi härstammar nämligen inte från jordiska apor, utan vi har koloniserats utifrån av högre utvecklade civilisationer som behärskade Vänta, hur vet ni att det inte är så? Det är alltså tefat. Men det är mycket lätt att säga. Ja, de tefaterna, det är de små rymdskeppen som de har när de går ner från rymden. Okej, är så. Nej, men det är ju detta förbluffande faktum att våra arvsanlag är så oerhört lika apornas. Det måste ju förklaras. Om man lägger fram en annan teori så måste man ju släpa med sig hela den erfarenhet forskarna har samlat. De här gubbarna från rymden, de har då krävs det en extra förklaring av det. Får jag, det ja, Sune. Får jag utveckla detta? Vänta, Josef. Kan jag få ordet? Ja, Sune, kom igen. Alltså, vi härstammar från dessa utomjordiska varelser som har kommit hit och koloniserat jorden i olika omgångar. Hur kan du veta allt det här? Bara vänta, kommer aporna och det ifrån då? Jag säger, evolutionen är ett faktum, den pågår. Aporna, men är det inte människorna? Jo, människorna har också utvecklats, men vi härstammar inte från jordiska apor. Vi har... Vad är det från rymdapor? Människan såsom varelse har funnits i universum mycket längre. Och de behärskade rymdfararkonsten för 22 miljoner år sedan, då de första gången upptäckte jorden och kom hit. De använde jorden till början som en deportationsort för besvärliga element de ville bli av med. Som engelsmännen använde Australien. Du såg hur illa det gick. Men de har byggt upp civilisationen. Ja, ja. De har byggt Sune, upp... får jag fråga? Okej, får jag fråga? Det var teorin i korthet. Hur kan du veta allt det här? Ja, okej. Varsågod, hur kan du veta detta, Sune? Ja. Jag kan veta detta på grund av att de högre utvecklade civilisationer som besöker oss idag, fast makthavarna till varje pris vill dölja detta. Makthavarna... Jag tycker inte att man ska skratta för mycket. Penningmagnaterna. Nej, men den här teorin är lika god som någon annan. Penningmagnaterna, finansmagnaterna behärskar massmedia. Och de har sett till att man har löjliggjort den här teorin om utomjordingarnas närvaro på jorden i forna tider. Men det finns massiva bevis för att de amerikanska makthavarna har omhändertagit störtade elektromagnetiska strålskepp. De små strålskepparna... Sune, får jag fråga en annan sak. De massiva bevisen är väldigt svårt att komma fram till ibland. Men du har trots allt varit lärare på gymnasienivå ute och föreläser för skolelever. Upplever du att de här teorierna diskrimineras också inom utbildningsanstalterna? Ja, naturligtvis, för att den etablerade vetenskapen, till exempel den etablerade fornforskningen, för dem, det ingår inte i deras grundantaganden att vår planet har haft besök och koloniserats utifrån av högre utvecklade civilisationer. Det är väl inget man kommer på i största allmänhet som ett grundantagande. Det ingår inte, och därför existerar de... Jag vill fråga biologen här. Du säger till exempel att evolution är bevisat och du hänvisar till hunddjur. Nu är det väldigt intressant, för att alla vet att det finns hundratals olika hundarter eller hundsorter. Men ingenstans i fossiler så finns det en övergång från en art till en annan. Det finns klara arter och sen finns det ingenting. Mm. Och finns ett enkelt svar på det. Om du tänker att det nu skulle inträffa... Får jag stå här? Om man tänker sig nu att det skulle inträffa en katastrof på jorden och den text... Får jag fråga en sak? Skulle vi inte diskutera vad som är meningen med vårt liv här på jorden? Nej, det ska vi inte göra. Jag kan svara på den frågan nämligen.
Vänta ett tag. Det vi skulle diskutera nu. Då kan jag berätta. Om vi har haft en utveckling, en för en utveckling som har pågått 5 minuter eller 50 miljarder år. Då är det intressant. Kan vi extrapolera någonting? Vart är vi på väg? Får jag säga någonting? Får jag säga så här? Jag har fått tillgång till innehållet i en 2000-årig gammal skrift som ingen människa vet om praktiskt taget i det här landet. En skrift som kommer att skaka kristenheten i dess grundvalar. Jag skulle vilja berätta vad som är meningen. Skriven. Robin, får jag säga det? Den skriften handlar om mästarens lära och liv, den sanna berättelsen, till skillnad från förvrängningarna. Okay. Jo, men den är väl lika sann som någon annan. Vad vill du säga? Meningen med livet. För 4 veckor sedan föddes vår dotter. Och plötsligt så bara inser man, hur kan man tro på att slumpen har tillverkat detta? Nej, du har väl ökat med din fru, Vampa? Jag var med. Du föddes också, Robban. Ja, precis. Vet du vad jag är resultat av? Jag är resultat. Du föddes med hjärna. Säker period. Du föddes med ögon. Säker period, trodde min morsa. Här har du resultatet. Vi är en fullkomlig skapelse. Ja, jag vet, jag är det i alla fall. Det är meningen. Jag tycker man kan ställa ändå till kreationisterna. Robban har ju bjudit in här folk från olika religioner, och det är intressant att höra deras berättelser. Vi har ju hinduerna som tror att världen har funnits i mycket längre tid än vad vetenskapsmännen tror. Varför är just den här historien i Gamla testamentet så oerhört intressant? Detta rör sig ju om en litet folk som bodde vid världens korsväg och försökte sammanfatta vad folk trodde då. De hade ju väldigt dåliga informationer att bygga sina berättelser på. Och varför ska vi hänga fast för just den berättelsen? Det är en helt annan diskussion du tar upp. Det är en helt annan diskussion. Nej, men det är ju så att om du har en hypotes... Kan jag få tala om vad som är meningen med vårt liv här på jorden? Ursäkta här, nu vill jag säga. Kan jag få göra det? Alltså, i den här skriften alltså, som jag har översatt... Men tjata inte om skriften, säg vad meningen är. Den handlar om att vi människor, den förkunnades av en mycket fin man som blev korsfäst för 2000 år sedan. Han sa det, att vi människor har ett personligt ansvar för att utveckla oss andligen i sanning, vetande, visdom och kärlek, och leva i överensstämmelse med skapelsens lagar. Skapelsen är det högsta. Det finns ingen gud och fader som har koll på vad man gör. Utan skapelsen är det högsta. Och vi måste lära oss leva efter dess lagar. Ja, vänta. Varsågod, ställ en fråga. Jo, när jag suttit och lyssnat på den här debatten. Så talar ju det för en intelligent skapare. Kan vi skapa liv? Ja, om vi kan skapa liv så visar att intelligens kan skapa liv. Sune? Får jag säga en sak? Kan vi skapa liv? Vi människor består av 2 stycken kroppar. Kan vi skapa liv? En finmateriell och en grovmateriell. Okej. Och den finmateriella överlever den grovmateriella kroppens död. Kan den finmateriella kroppen skapa liv? Inkarnera sig! Okej, kan vi skapa liv? Inte än, kanske sen. Inte än nu. Kanske sen, inte än. Kanske sen. Det tror jag att vi kommer att kunna. Unkel? Nej! Nu kommer Krista. Josef? Det var det vi började med. Nej, det var inte vi som gjorde det. Får jag säga en sista sak, Robban? Vi är inne i Gud. Men det finns en det går inte att styra dem längre. Vi är tillbaka på fredag, mina damer och herrar. Då handlar det om homosex. Går det att bota? I så fall hur? Till dess, stå på och kom ihåg det här. Hur man än vänder sig, har man arslet bak.